pasa eme. Te creo. Oh, dale, ¿qué le diga? Llegan ya, me sirve mesa. Haré dejar chon en y mesa. Egan Jerk med silverbössan har ett halvt tjog ägg i mössan. Buller i kras, mot äggen i kras. Ut flög 10 små fåglar av glas. Ut flög 10 små fåglar av glas.